Man tänker lite grann på Man Ray när man ser de här bilderna. Ja, Man Ray är ju en sån här figur som spökar i bakgrunden i mitt liv alltså, hela tiden. Därför att han var väldigt experimentell. Han var också rotade runt i olika medier. Han målade ju lite, han fotograferade lite. Och det gör ju jag med. Va? Så att det, va, sånt där vill man ju inte bli påmind om. Jag betackar mig. Det var inte så att jag så att säga, halkar in på ett bananskal från ingenstans i detta med bilder. I hela min uppväxt har jag ritat och så. Jag har ett, det finns i släkten en konstnär, det är ådra, va? Ett påbrå som ett lidande som liksom, tror jag. Du ville bli konstnär från början? Nej. Alltså, konstnären var lite tabu hemma hos mig. Min morfar dog tidigt på sin post som konstnär, så att säga. Va? Och jag tror att eftersom jag vuxit upp med min mormor och min mor bland annat, va? Så tror jag att allting som påminner dem om honom var smärtsamt. Va? Men att det fanns ändå någonstans i bakgrunden. Va? Du var ju en av dem som faktiskt lyckades få fotografin accepterad som konst. Ja, jag har ju varit först på många ställen, så där i Sverige då. Va? Alltså internationellt är det ju inte så. Va? Men jag var ju ställde ut på många såna här konstgallerier, alltså som då tidigare bara hade visat måleri, skulptur, teckning, jag vet inte. Men jag var inte ensam om det här. Vi var nog en liten krets, va? Som så att säga, tyckte att det vi gjorde var fint nog, så att säga, att hanteras och hängas upp som tavlor på väggen. Alltså. Håller du på med fotografi för att det är skoj? Ja, alltså, det är ett underbart tidsfördriv. Det är som min kompis Gunnar Smolianski säger, det är ett bra sätt att hålla ledan borta. Blir du lätt uttråkad? Ja, det är hemskt. Det är faktiskt fruktansvärt. Alltså, jag kan, om jag inte jobbar, vilket jag nästan därmed gör jämt, va, så har jag väldigt tråkigt. Men vad är det som är så kul med fotograferandet då? Jag tror att det handlar om att det är så komplett. Jag kan, alltså, jag kan vara hantverkare, jag kan vara artist. Jag kan vara social, jag kan vara asocial. Jag kan alltså fotografera människor. Jag kan fotografera rostiga spikar. Jag kan skära till ett glas, en passepartout-kartong. Jag kan framkalla film eller kort i mörkrummet. Alltså, det finns, alltså, att vara en hel, det är en renässansyrke på något vis. Mm. Men i själva fotograferandet, i själva det seendet, finns det något lustfyllt där? Ja. När man känner igen sig, alltså när jag känner att oj, nu gör jag ännu en bild, alldeles onödan eftersom jag redan har gjort den här bilden. Jag brukar säga att jag gör, alltså i mitt liv har jag gjort en sådär 6, 7, 8 bilder. Sen upprepas de om och om igen. Va? Men jag blir lika enfaldigt glad varje gång jag, liksom, det dyker upp en sån där igen. Va? Varje gång jag har en möjlighet att upprepa mig så blir jag lycklig. Det är som en författare som skriver ett och samma kapitel i samma bok om gång på gång på gång. Va? När jag ser på dina bilder så kan jag uppleva en sorts glädje därför att jag kan se att du hittar liv i döda föremål. Jo, det är lite av, tror jag, alltså, när jag var yngre så försvarade jag mig med att, alltså, att det är inget svårt att hitta en snygg tjej, klä av henne, fotografera henne. Det tycker jag åtminstone hälften av befolkningen att det är jätteintressant. Det är väldigt spännande att titta på. Va? Utmaningen det är ju naturligtvis att hitta en rostig spik som alla bara trampar på, som ingen bryr sig om. Och faktiskt göra en bild som intresserar.
Berätta om de här modebilderna som du tog för tidningen Joyce. Jag blev ombedd att göra några modebilder en gång för sådär 10 år sedan. Och så sa nej, det kan inte jag, sa jag. Det är för svårt. Jag bryr mig inte om mode. Jag kan inget om sånt där. Svarade väl jag så, va? Nej, men gör som om du plåtade rostiga spikar, sa den en art director, en kompis till mig då. Och det gjorde jag då på något. Jag tog fasta på det där. Jag gick in i studion och jobbade som jag brukade på något vis. Och det var alltså, tyckte jag skojigt. Och omvärlden tyckte nog också det, va? En hysterisk Jesus på något vis. En Jesus som inte liksom kan riktigt förlikas med detta att hänga på korset. Va? Utan något jag vet, Francis Bacon har gjort några påvebilder, en skrikande påve. Va? Och jag tror att jag hade tittat på honom lite då. Och sen, jag vet inte, jag är inte ett dugg religiös. Va? Det är inte så, utan det är väl den här... Jag tror ju att konstnären är en ställföreträdande person, alltså en som gestaltar. Det kan vara lidande då, men det kan naturligtvis vara andra saker också, va? I det här fallet vet jag inte om det handlar om det egentligen riktigt. Alltså. Hur kom det sig att du använde dig själv som modell? Nej, det var bekvämast, va? Jag är ju här mest hela tiden och har just, som jag sa, det är långtråkigt, va? Så något måste jag ju göra. Alltså, egentligen är ett kommersiellt uppdrag som jag gjorde för Martell, det här konjakmärket. Det är en svit blommor som jag har fotograferat till dem. Det gjorde jag i Paris för att de skulle använda det till reklam. Sen tror jag faktiskt inte att de användes. Jag tror att de tyckte de var för obscena helt enkelt faktiskt. Blommor är inne nu? Ja, det sägs det, va. Jag inbillar mig, va? Det är väl kanske önsketänkande, men rätt ofta gör jag grejer som liksom ligger i tiden. Men jag avser aldrig att... Alltså jag tittar inte så mycket på... Jag konsumerar inte så mycket kultur eller tidskrifter. Jag är inte så intresserad av vad andra gör. Jag är så hemskt... Jag är för upptagen av mig själv. Det låter hemskt tråkigt, va? Men jag är det, va? Och just den här egna vägen. Alltså jag måste på något sätt... Men så är det som att det finns de små protoner eller neutroner i luften som, du vet, säger blommor. Så, där. Så blir det blommor ett tag, va? Och så upptäcker, så får jag höra att nej, men blommor, det är rätt nu. Va? Så där, va? Så att, och det är väl bara att tacka ta emot. Det är väl helt okej. Du är trendkänslig? Ja, på något underligt sätt. För att jag avser verkligen inte att vara där. Inte ett dugg. Inte intresserad av samtiden på det viset. Kan du säga att du har kommit dig till gagn? Ja, jag tror att jag är för tidig oftast. Alltså. Jag är för tidig. Va? Så att, det är som att kasta en sten i vattnet. Va? Alltså, när det har lugnat sig där stenen gick i och ringarna håller på att sprida sig. Va? Alltså, när jag har långtråkigt i mitten och försöker komma på något nytt, då känns det som att då är blommor aktuellt eller vad det nu handlar om. Det där låter ju som man har hybris, har jag. Du säger ganska ofta det, att du har hybris. Ja, lite grann har jag det. Men jag tror att det hjälper att ha det. Va? Därför att mycket av mitt arbete är ju rätt tungt. Alltså, mycket av det jag gör är ju en sorts uppförsbacke. Där man, alltså, dels som konstnär, om man jobbar utan uppdragsgivare, utan något mål egentligen, utan att veta om ett, det ska bli något. Om det ska bli något som jag bryr mig om själv. Två, om någon annan bryr sig om det. Alltså, väldigt mycket av det jag gör hamnar i papperskorgen. Va? Och väldigt mycket av det jag gör är ju... görs i ensamhet. Alltså, så det är alltså, det är roligt, va, men det är smärtsamt på något sätt ändå. Och jag vet ju inte, ja. Vad gör man då för att behålla sin go?
Ja, man är lite knasig tror jag. Man är lite besatt av det man gör, va? Man ser inte att det är uppförsbacke. Man bryr sig inte om att det är jobbigt, att det är tungt, att det inte blir som man vill. Att det blir för ljust, det blir för mörkt. Man kan inte, ljuset är fel, kompositionen är fel. Är det någon mening med det, va? Så att jag tror det hjälper att vara lite så här besatt. Och framförallt därmed alltså, man är tvungen att tro på sig själv helt enkelt. Man måste tro att det är någon mening. Jag vill ju göra en bättre värld, va, naturligtvis. Dina bilder är väldigt ofta vackra. Tack. Vad kan jag säga? Ja, det vet jag inte. Jag har läst nyligen att människor tycker om symmetriska bilder. Och jag gör ju oerhört symmetriska bilder. Just när jag håller på med mode så kan jag ju brottas med de här modellerna. Alltså i överförd bemärkelse. Rätt länge för att få det symmetriskt. Va? De vill ju hoppa runt och vara glada. Va? Men det sänkte där fingret lite. Den handen måste upp. Näsan lite till höger. Näsan lite till vänster. Så där en sorts... Alltså jag gör ju en bildvärld som är allt för perfekt på ett sätt tror jag. Va? Som är symmetrisk, som är ordnad, som är kontrollerande. Men jag är faktiskt inte nöjd förrän det ser ut så. Och det där är ingenting, det bottnar inte i någon teori. Det bottnar inte i någon alltså, teser. Jag är inte postmodernist sådär va. Utan det kommer från hjärtat. Det är jag. Väldigt okomplicerad bemärkelse. Alltså väldigt mycket av samtidskonsten just nu är ju alltså det är lite pilsnerfilm över det tycker jag faktiskt alltså. Vad menar du med pilsnerfilm? Ja, det är pilsner, det är lite lustigt, det är så folkligt. Alltså jag vill ställa krav på betraktaren. Jag vill göra bilder som är svåra i någon bemärkelse, alltså som inte bjuder ut sig, som inte liksom. Det är okej att det tar ett, alltså att de flesta säger vad fan är det här? Alltså det här förstår jag mig inte på. Det här är ingenting. Man kan ju inte vara alla till lags alltså. Eller man kan det va, men då tror jag att då betalar man ett allt för högt pris alltså. För mig är tiden den viktigaste och tyngsta domaren. Jag är ju rätt intresserad av konst som har gjorts genom århundradena va. Jag har ju mina idoler. Naturligtvis. Du sa Man Ray, va? Underbar konstnär. Men som pendlar, men det gör ofta de bra tycker jag. Emellan en sorts plattfall. Emellan, alltså, de befinner sig ute på kanten verkligen. Va? Eller de går på en sån här lina. De ramlar ner ibland, va? Men hänger väl kvar där uppe i linan. Och lyckas på något vis krabbla sig upp igen. Då, och så blir det mästerverk emellanåt. Ja. Vi fortsätter med foto. Det var många som gissade rätt på den här bilden av countrysångaren Willie Nelson. Konstnärens namn är Anton Corbijn, fotografen som har koncentrerat sig på de stora ikonerna inom populärkulturen. Och Corbijns namn finns på Per Johanssons mail. Per Johansson i Hallstahammar, vi ber att få gratulera. Vi skickar dig en liten gåva. Snabba bilder, tagna rakt på med svag blixt. Svartvita rullar, framkallade som om de var i färg. Och sen minutiöst bearbetade för att få fram den där rätta känslan.